Fru talman, Allmänna arvsfonden instiftades av riksdagen år 1928, alltså ett bra tag sedan, efter att arvsrätten i släktledet inskränktes till att inte längre omfatta kusiner. Om arvtagare inte finns och testamente ej heller går att finna, tillfaller den avlidnes förmögenhet Allmänna arvsfonden. Föreningar och andra organisationer kan då söka projektstöd för att främja verksamhet av ideell karaktär ur fonden. Och det bör poängteras att det är just nyskapande projekt som kan få stöd, inte föreningar i största allmänhet. I reglementet för Allmänna arvsfonden framgår att de ska ge stöd till projekt som rör barn, ungdomar och personer med funktionsnedsättning i alla åldrar. Prioriterade områden är, som vi precis hörde, också numera bland annat nyanländas mottagande och inkludering. Allmänna arvsfonden har anklagats för att indriva arv genom att underkänna testamenten. Vid testamentering ligger nämligen bevisbördan på att detta stämmer på dessa enskilda individer. De har förmodligen inte lika starka muskler som Kammarkollegiet har som ska driva in pengarna från dödsboet till fonden. Och flera är de som har sett sitt arv bli taget ifrån dem för att istället tillfalla fonden. Enligt en artikel i Fokus den 18 mars 2018 kan detta vara nästa politiska skandal vi står inför. Och man konstaterar att pedofiler, såväl som bedragare, lever gott på Allmänna arvsfondens bidrag och beskriver dess indrivning så här. Samma kretsar med samma advokatbyråer nosar systematiskt och återkommande upp förmögna avlidna och presenterar löften eller upphittade testamenten som är besvärliga att verifiera. Det finns flera stora rättsfall kring detta, men bedrägeriförsök kan vara svåra att upptäcka. Också i en SVT-dokumentär visas att pengar har beviljats till åtminstone ett projekt för barn och ungdomar vars ledare har dömts till ett års fängelse för sexuellt övergrepp mot barn, sexuellt ofredande samt utnyttjande av barn för sexuell posering. Ja, fru talman, det är inte precis någon smickrande beskrivning detta. Det vore lämpligt om regeringen förklarade hur det har kunnat gå så här snett. Tack så mycket. Då går ordet till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, regeringen ser alltså Allmänna arvsfondens tillgångar som offentliga bidragsmedel. Vi har också här fått höra att de inte används på ett otillbörligt sätt. Men det är väl kanske inte det som är huvudfrågan. För huvudfrågan är om pengarna har använts på ett sätt som den avlidne hade gillat. Fru talman, jag anser att det finns all anledning för Sverige att ompröva beslutet att ta bort arvsrätt för kusiner, som ju orsakade att man tvingades införa Allmänna arvsfonden. Beslutet från 1928 är helt enkelt otidsenligt och omodernt. Först och främst så har ju antalet kusiner som varje människa har minskat drastiskt i antal. Början av 1900-talet var det inte ovanligt med 6-10 barn i syskonskara, och antalet kusiner kunde ju då bli 20-30 stycken. Vilket kan jämföras med dagens mer hanterliga två syskon och kusiner som snarare ligger på runt 3-6 stycken. Därmed har kanske det tyngsta argumentet som orsakat att man tog bort arvsrätten för kusiner försvunnit, nämligen att arvet splittrades i väldigt många små delar. Citat från propositionen 1928. Då kusinkretsen ofta är stor och det i dessa fall då testamentet ej föreligger vanligen är fråga om små kvarlåtenskaper, kommer nämligen arvet att splittras i små delar. Slutcitat. Idag är det snarare så att den person som avlider inte har några närmare släktingar än kusiner som kan ärva, också har nära band till sina kusiner, eftersom de här personerna faktiskt är den personens hela släkt. Det är alltså inte jämförbart med en vanlig person med närmare släktingar som då också är arvtagare.
Ett annat skäl till att kusiner inte ska ärva som inte längre finns var svårigheten att spåra kusiner som emigrerat. Då stora delar av Sveriges befolkning hade flyttat utomlands och fortfarande drömde människor om att möta lyckan på andra sidan Atlanten, så var det inte helt lätt att spåra alla kusiner som fanns till en avliden i Sverige. Dock är Sverige inte längre ett utvandringsland som vi var för 100 år sedan, så det problemet finns i princip inte. Till det ska vi lägga så ny teknik har gjort att det är väldigt lätt att hålla kontakt med kusiner och andra sidan Atlanten. Särskilt Allmänna arvsfonden kan ju också ses som ett skäl att ge kusinerna arvsrätten åter. Då den fonden, milt sagt, inte följer den ursprungliga tanken utan ger pengar till sånt som ligger långt utanför uppväxande släktets underhåll och uppfostran, som det stod i propositionen från början. Fonden har också genom domstolar och advokater offrat åt sig stora summor där testamente funnits, men dessa haft ibland mindre brister. Vad vi har hört här idag förstärker snarare bilden av att Allmänna arvsfonden inte alls är till nytta på det sätt som den var tänkt. Och den har snarast blivit ett sätt för regeringen att lägga ännu mer resurser på meningslösa integrationsprojekt. Tack, fru talman. Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Ja, tack, fru talman. Jag, Sverigedemokraterna, förnekar sig ju aldrig. Först ställer man en fråga som handlar om prioriterade områden, att inga extremistorganisationer ska beviljas med, eller hur ska vi agera när det gäller kritiken från arvsfonden. Och sen har vi ju förutom en helt annan diskussion här, det hade ju varit lämpligt att ställa en interpellation då, som handlar om kusiner och som handlar om att man roffar åt sig och som handlar om att reglerna skulle vara så obsoleta. Det är inte en uppfattning som jag delar. Men dessutom så är ju naturligtvis slutklämmen att den används ju naturligtvis bara för att invandra gruppen ska få extra resurser och komma in i samhället. Det är väl inte heller det vi ska lägga pengar på enligt Sverigedemokraterna. Jag har svarat på frågorna, nämligen vilka 12 prioriterade områden som används i bedömningen. Jag upplever inte någon av dem som på något sätt vare sig bryter mot det regelverk som finns eller mot några intentioner. Jag upplever inte heller att det är 12 punkter som på något sätt skulle föranleda att vi uppmuntra till någon typ av extremistorganisationer som beviljas medel. Och jag tycker också att det faktiskt är relevant att interpellanten själv kan reflektera över om vi ska diskutera Riksrevisionens granskning som görs väldigt seriöst. Jag förväntar mig faktiskt att samtliga riksdagsledamöter lyssnar till de myndigheter vi har och att vi inte får en diskussion här i kammaren som handlar om lösryckta påståenden eller som handlar om en artikel som någon har gjort i någon tidning. Utan som socialminister så agerar jag utifrån de fakta som finns utifrån de granskningar som Riksrevisionen gör. Det finns inte anledning att göra några stora förändringar eftersom den kritik som i huvudsak fanns handlar om den löpande bokföringen. Men finns det annan kritik som Riksrevisionen har riktat eller som kan beläggas så kan vi diskutera den. Och inkom gärna med en interpellation som handlar om hela arvsfondets konstruktion, för det handlar inte den här om. Tack. Tack så mycket. Ann-Kristin från Mutterstedt, varsågod. Fru talman, socialministern, hård kritik har framförts och regeringen började dra öronen åt sig om hur medlen egentligen betalades ut. År 2017 tillsattes en utredning som bland annat hade i uppdrag att föreslå hur ett villkor kan utformas som säkerställer att enbart organisationer som i sin verksamhet respekterar värderingar som präglar ett demokratiskt samhälle kan få stöd. År 2018 tillsatte regeringen ytterligare en utredning, nu med syfte att utreda demokrativillkor i statlig bidragsgivning. Utredningar som givetvis inte hade tillsatts alls om Allmänna arvsfondens verksamhet ansågs fungera tillfredsställande. Projekt som beviljas medel bör givetvis vara skilda från politiska ställningstaganden, vilket kan vara problematiskt då det är arvsfondsdelegationen som är utsedd av just regeringen som beslutar om vilka projekt som ska få stöd. Därför bör man se över vilka organisationer som får del av pengarna.
Det vore lämpligt om bidragen från Allmänna arvsfonden tilldelades organisationer som kan stödjas av medborgarna i allmänhet. Projekt med samröre med den vänsterextremistiska stiftelsen Expo har beviljats medel, likväl som projekt med kopplingar till Ibn Rushd, ett studieförbund med i sin tur kopplingar till Muslimska brödraskapet. Där har alltså medel bland annat beviljats. Det är långt, långt ifrån vad som kan stödjas utav den svenska allmänheten. Som sagt, fru talman, detta är inte alls särskilt smickrande. Det är tvärtom faktiskt riktigt förödande för förtroendet för Allmänna arvsfonden och dess beslutande. Regeringen måste ta detta på allvar och se till att medlen hanteras med största respekt för den avlidne. Att pengarna efter ett livsverk går till exempel till projekt med anknytning till Muslimska brödraskapet, det är sånt som säkerligen gör att man vänder sig i graven. Är socialministern nöjd med Allmänna arvsfondens fördelning av medel? Tack. Mikael Eskil Andersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Problemet är regeringens ingångsvärde när det gäller arv. Regeringen utgår från att man vet när man ska dö och man vet under vilka förutsättningar man ska dö och dessutom att man har funderat över vilka lagar som redan gäller långt innan. Och om man inte vet det så tar staten ens tillgångar och gör dem till offentliga bidragsmedel. För den som har barn är det självklart att utgå från att barnen ska ärva. Men det är ju inte alls säkert att det blir det. Om hela familjen plötsligt skulle utraderas, kanske ytterligare ett av de cirka 200 bombdåd som drabbade Sverige förra året, så kanske det inte finns några barn kvar som kan ärva. Vilket man inte gärna kan ha planerat för. Att arvet då plötsligt ska hamna hos föreningar som Somaliska riksförbundet i Sverige, Skånes Horn av Afrikaföreningen eller Jallatrappan är ju sällan i den avlidnes intresse. Allmänna arvsfonden bildades då den skulle tillgodose det uppväxande släktets underhåll och uppfostran, som det så vackert hette. Och i propositionen kom det även att nedtecknas som en särskild fond för främjande av barn- och ungdomsvård och fostran. Nu hör regeringen prata om offentliga bidragsmedel. Alltså, hur går egentligen barn- och ungdomsvård och fostran ihop med Somaliska riksförbundet i Sverige, Skånes Horn av Afrikaföreningen eller Jallatrappan? Jag får inte ihop det. Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det är en salig röra, får man väl ändå säga, de inlägg som ändå Sverigedemokraterna har i den här interpellationsdebatten. Ju mer man kan blanda ihop frågorna och få det att låta som att det skulle vara extremistorganisationer, för det är väl det som är syftet med hela interpellationsdebatten, att det är de som göds, det är de som får pengar. Regeringen har liksom någon direkt kanal till de organisationerna. Jag vill verkligen rekommendera interpellanterna att ställa en fråga som handlar om arvsrätt, vilket är någonting helt annat. Och så kan relevant statsråd svara på den frågan. Det är en mycket större fråga än att fråga vilka 12 prioriterade områden som man använder i bedömning för att bevilja bidrag idag. Sen tyckte väl jag att det var ett väldigt tydligt svar. Men jag vet inte om Ann-Kristin von Mutterström har läst svaret eller om du bara läser upp färdiga repliker här. Därför frågan var ju hur vi ska säkerställa att inga extremistorganisationer beviljas medel. Och då kommer ju svaret väldigt tydligt att det har varit två utredningar som är tillsatta för att försäkra oss om att medel används rätt. Och de bereds därför den senaste utredningen kom i somras. Och jag tänker att det är ju alla i den här kammaren väl medvetna om att en utredning som kommer 2019 på sommaren är liksom inte proposition och verkställd ett halvår senare. Men det betyder att den ligger nära i tid. Så att jag tänker att det är väl bra om vi ställer frågor och lyssnar på svaren. Och så behöver man inte låtsas som att engagemanget inte finns. Jag tänker att avslutningsvis... vad journalister ska skriva och vilka program som ska sändas i Sveriges Radio, det har Sverigedemokraterna synpunkt på. Tydligen också på vilka organisationer som borde få del av Allmänna arvsfonden har också Sverigedemokraterna listat på. Så styr inte regeringen Allmänna arvsfonden idag, utan det är ju en Allmänna arvsfond som styr utifrån de här prioriterade syftena. Riksrevisionen är den myndighet som granskar och har inte funnit anledning till kritik utifrån hur man agerar. Men
för hela civilsamhället, för alla de organisationer som tar emot såväl statsbidrag som bidrag och stöd från Allmänna arvsfonden, så är det självklart så att vi vill att det ska vara organisationer som vilar på demokratisk grund. Att addera Expo till listan över organisationer som skulle anses vara extremister, det får verkligen stå för Sverigedemokraterna. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Ann-Kristin från Mutterstedt, Sverigedemokraterna, för ett slutanförande. Varsågod. Fru talman, ja, precis som utöver den kritik jag framfört tidigare så kom det upp här nu också Riksrevisionens rapport där man konstaterar att Allmänna arvsfonden alltså brister i den löpande bokföringen. Och en fond i statens regi borde faktiskt klara av att hantera sin redovisning korrekt. Fru talman, avslutningsvis vill jag i alla fall tacka socialministern för svaret på interpellationen med förhoppningen om att bristerna åtgärdas och att vi framöver slipper ta del av fler rapporter om felaktigt utbetalda bidrag. Bidrag inte sällan i form av miljonbelopp som går faktiskt till just extremister eller andra olämpliga mottagare. Det är ni skyldiga, de avlidna och deras egentliga arvtagare. Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Slutanförande, varsågod. Ja, tack för talman. Får jag avsluta mitt inlägg med att säga att om Ann-Kristin von Mutterstedt kan läsa hela interpellationssvaret så sparar vi många replikskiften. Det står ju mycket tydligt att det finns en kritik från Riksrevisionen angående den löpande bokföringen, bland annat tidpunkter för när intäkter och beviljade bidragsbeloppen ska bokföras. Och det handlar ju om att man så sent som 1 mars 2018 ska betraktas som en avkastningsstiftelse och ska tillämpa vissa bestämmelser. Detta har man diskuterat, kommit till rätta med. Men det är synd att inte Ann-Kristin von Mutterstedt ägnar sin replik och sitt sista inlägg till att berätta varför Expo är en sån olämplig organisation. Är det för att de granskar högerextremism, rasism och främlingsfientlighet? Är det ett problem för Sverigedemokraterna? Tack.